I do not have no information and acquaintance about this ceremony. I have never seen as of this ceremony and I do not have any information about this tradition. Hur förklarar man Lucia för någon som inte vet vad det är? Är det kanske något man behöver uppleva för att förstå? Det tyckte man på Uppgårdsskolan, där man bjöd in pojkarna från flyktingboendet till elevernas Lucia-tåg. Vi tycker att det är viktigt att de får se våra traditioner här i Sverige. Och så tänkte vi att det vore ett jättebra tillfälle att de fick komma och se Lucia-tåget och se hur det går till här i Sverige. سمشون خوب بود در نظم و ترتیب انجام دادن و خیلی مراسم قبلی هم که دیدیم عالی بود و همچنین پیش میره خیلی برنامهشون با نظم و ترتیب است ایره ما آموختیم بسیار جالب بود Eleverna som sjöng i Lucia-tåget går i årskurs 7-9. De har tillsammans med sin musiklärare Charlotte Magnell övat in både svenska och engelska julsånger. سرودی که میخوانن همو که جالب است برای ما چون درست است نمیفهمم ولی خب بیشتر در دلم نشست گوش میتم احتراممون برای آهنگ باشه I want to have a special thank from the leaders and heirs of this ceremony that they managed this kind of ceremony and invited us to enjoy our time here. Santa Lucia, Santa.